I was distracted and in traffic. I didn't feel it when the earthquake happened, but it really got me thinking. Were you out drinking? Were you in the living room, chilling, watching television? It's been a year now, I think I figured out how I let you go and let communication die out. I know, you know, we know. We were fine, not together, and it's fine. I know, you know, we know. We were meant for each other, and it's fine. But if the world is ending, you come over, right? You come over and you stay the night. Would you love me for the hell of it? Our fears will be irrelevant. If the world is ending, you come over, right? You come over, right? You come over, you come over, you come over, right? I know, you know, we weren't down for forever, it's fine. I know, you know, we were made for each other and it's fine. But if the world is ending, you come over, right? You come over and you stay the night. Would you love me for the hell of it? Our fears would be irrelevant. If the world is ending, you come over, right? The sky be falling while I hold you tight. No, there wouldn't be a reason why we would even have to say goodbye. If the world was ending, you come over, right? You come over, you come over, you come over, right? If the world was ending, you come over, right? Herman och Paulina med If the World Was Ending. Gud, vad fint! Hörrni, nu är det tårar borta. Jag sitter och somrar. Alltså, vackert det där var. Vet ni hur vackra ni är? Jag älskar er. Tack. Jag älskar dig. Tack. Det är så härligt när två relativt olika röster ändå plötsligt träffas och blir någon i symbios. Jättebra. Dessutom olika uttal. Så blev det så jäkla snyggt. Men också, jag tycker ni var så himla i inslaget innan, kändes som att det var så här, okej, det här blir ju hur spännande som helst. Och sen så kommer du ut och gör det här. Mm. Vad är det som har hänt i veckan då? Så vi har softat en hel del, alltså. Ja. Ärligt talat. Nej, vi har bara, jag vet inte, det känns som att vi har fått hänga lite med dig. Det är ganska nice, alltså. Kul. Ja. Du är ju lite överallt, liksom. Man måste få fast i dig. Men vadå, Paulina, hur mycket har ni hängt då? Men ställer den frågan så. Nej, jag bara frågar. Jag bara ställer en fråga. Nej, det där frågar man inte. Nej, gör man inte. Jag vill bara kolla. Ja, det här var superhärligt, det måste vi väl säga. Ja, det var det. Superkemi. Varenda litet ord bara. Det är så här det ska vara. Ja, det var moment. Bra. Paulina och Herman, tack så jättemycket. Nu får ni all kärlek och så får ni